men hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Portal 2. Co-op med er eller världskört. Op innan citationstecken. Ja. Och här hade vi en ny... Oj då. Den här behöver vi nog gå tillsammans på. Ja. Du får typ sätta där också. Alltså. Ja. Ja, då kanske... Ja, du kan ju hoppa upp. Nej, du kan... Jo, du kanske kan göra det. Om du hoppar från kanten. Ja, ja, men det känner vi... Ja, du gjorde så där. Nej, du. Den gubben gick inte. Ja, och... Du kan väl skjuta på den där... Nej, just där. Ja. Nej, utan... Du, innan du skjuter så vi dör i detta go. Nej, men där uppe kan du kanske sätta någonting. Fast jag vet inte om det hjälper någonting. Nej, utan det är ju här runt hörnet. Där kan jag sätta. Men kan jag... Ja, men det går ju i alla fall inte sätta någonting där borta. Nej, vänta ett tag. Jo, vänta. Här, kom tillbaka helt och hållet. Okay. Hela vägen. Så. Så sätter jag min... Nej, jäkla skit. Så satte jag fel. Ja, då gör vi om allt igen. Så. Då är det jag som ska sätta rätt den här gången då. Då högerklicka där. Och sen ska jag vänsterklicka här då. Ja. Där ja. Bra. Fantastiskt att någon kan göra rätt. Ja, och nu är det jag som ska vänsterklicka igen då. Nu är det jag. Som nu är det du, ja. Och så går vi tillbaka. Och sen får du... Klicka igen. Sådär, ja. Nu är det jag. Fast i och för sig, här borde det väl gå och bara sätta här så uppe. Där, ja. Just det. Det är lite lågt. Får se vilken har jag... Ja, det är skitsamma. En tryck på kontroll och snika in. Gick inte det? Så den fick inte med sig... Så, det ser bra ut. Ja, det ser bra ut. Då har vi direkt till pärleporten. Är det någonting här vi ska göra? Nej, ser inte så ut. Nej, just det. Det var bara igenkänning där. Ja. Sätter du någon timer nu då, eller? Det gjorde jag inte. Så, nu har jag satt i. Det är ju fantastiskt. Ja. Ja. Inte för att svära, men... Fy tusan. Fy 17 också. Ja, det där med 17. Starkt ord. One of my best tests, and they let plants grow here. Can you believe this? Nej. You can't test plants. We tried. Okej, okay. Precis, något sånt. Men jag tar lite chill här, får vi se vad som händer. Ja, det finns en sån där. Nu, kan, vart ska jag placera den då? Där, kanske kan du hoppa. Nej, men ja, nej, men innan vad, du hoppar så. Nej, vänta så, sådär. Ja, men vad gör knappen då? Vill du till knappen? Eller vill jag visa knappen? Nej, vänta, ja men vänta, låt den. Ah, jo. Så. Vänta då. Nej, men jag vill komma. Jag vill komma hit för jag såg att om jag tycker där så får du inte med dig. Nej. Du måste ju hoppa ut på. Kan vi hoppa ut här då? Så. Så tänkte jag att jag skulle gå och hämta blocket som du... Ja, men... Eller vart? Du kan ju skjuta här uppe i alla fall. Och där då? Yes. Typ så, eller? Ja, då är det jag som får gå ut här borta. Prova det. Men du kan ju hoppa ner på den här. Det gör jag. Jo. Men jag tänkte att jag skulle ta det säkra för det osäkra. Vart, för når du blockgrejen nu då, eller? Utan det måste man stå på. Jag ser ingen block. Jaha, där. Finns det någon knapp du kan trycka på? Ja, den är ju på andra sidan där du var hela tiden. Nej, du får flytta den där mofjong-grejen. Eller ska jag flytta den? Nej, jag tänker mer här. Eller här typ. Ja,
Jag ser inte. Ja, precis. Sätt den där. Nej, lite. Nej, nästa till höger. Så ja. Mm. Och så trycker jag. Då kommer den landa på energifältet, eller? Ja, precis. Okej, då ska vi se då. Kanske att den kommer trilla ner, men då får vi en ny säkert. Ja. Åh, det var en sån där. Ja, du behövde stå. Ja, men då gå dit då. Ja, men, alltså, jag står här. Det är så där jag kan komma. Okay. Ja, men du kan ju stå på energifältet. Nej, jag kan inte hoppa upp. Det är för högt. Nej, men du kan gå dit. Ja, du menar att jag ska använda postlängstarna. Okej då, nu är jag här på plats. Nöjd nu. Ja, det var bättre. Skjut inga portar nu bara. Nej. Dalalala. Så. Ja, det var tur att du inte sprang in i dörren innan. Ja. Det var ja, väldigt väl tajmat om man säger så. Mm-hmm. Där har vi en sån. Okay. Och vill vi stanna i mitten, då är det bara jag sådär. Sen kör på. Totalt. Vi kan ju demonstrera vad som händer. Ja. Det tog jag för laget här. Så. Ja, men går att sätta där. Ja, ja så kanske man ska. Ja, men ta en förlag igen. Oj. Jaha. Jag vet inte om det här är rätt, men ta en förlag. Så. Nej, men du når inte. Du har fel djup. Djupkänsla där tror jag. Men ja, en viss, men alltså jag tror inte vi behöver krångla till det. Nej. Vill jag säga. Vi krånglar inte till. Vad finns det på andra sidan här förresten? Ja, vänta, där. Ja, du kan bara hoppa tillbaka, va? Det går ju jättebra. Men jag vet inte vad jag ska göra på någon av sidorna faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Vart är utgången? Vart kan är... du sätta den där, typ? Nej. Jo, där. Så, ja. Då kommer den. Och så kör jag den vidare. Typ. Dit. Så. Aha, då kommer jag stanna där om jag hoppar. Ja. Så. Precis. Men vad gör jag här då? Vi ska ju gå över bron. Eller nej, ja, vi ska upp dit. Ah, dit upp. Mm. Det är inte dit upp. Här. Det är här hitåt blå. Så den skulle ha varit. Den skulle ha varit högre. Vänta då. Vadå högre? Jag ska sätta min gula där. Ja, ah, där. Nej, det är jag som ska sätta min ljusblå där. Eller du, ja just ja. Nej, men du, den går in i din blåa och där. Ja, men kan du ta dig till någon av de här blåa? Alltså de här det kan du. Sätt den där så där ja. Och så hoppar över. Hoppa igen. Så du kommer på samma plattform som jag. Så gå mot blå. Jaha, så vi börjar här. Så, och sen sätter den där ovanför där. Där uppe? Ja. Det jag gjorde alldeles nyss. Där. Ja, precis. Så. Och, ja, vinner vi på det då? Vänta då. Där vi vinner på... Nej, det är jag som sätter den där. Så, nu kan vi gå igen. Fantastiskt. Smart. Ja. Ja, jag hade ju ett stund. Fortsätter vi gå på den här alltså. Ah. Ja, det var inget nytt. Men jag tror det blir så liksom när man står i ett perspektiv och ser det från det här perspektivet så här. Då får man ju en stund att fundera på okej, men så här borde det vara. Och sen när du dök upp där du bara okej. Jag bara kom där du bara okej, men fan vad smart. Det var bara men det var självklart liksom. Kändes det som efter man har liksom Säg bara tack. Tack. ja. Okej, den här är väldigt lätt. Vart kommer man när man slår? Så. Ja, tack. Varsågod. Men, precis. Jag kan skjuta någon annanstans. Nej. Nej, men... Jo, jag kan skjuta där till exempel. Nu ska vi se. Så. Ja, du fixar det. Ja, Ola.
Men... Så. Aha! Oh. Den var vinklad. Kan man gå? Då, nej, då är det du som får... Ja, vänta då. Nu är jag här uppe. Ja, men du kan gå också. Det är bara knatta. Jaha! Ja. Tjena läget. Jag tänkte inte än så. Nej, det där var det är perspektiv. Eller man liksom så här... Ja. Typ. Jaha. Nu ska vi ta oss ner härifrån alltså. Och då är det väl bara att sätta sig där så det bara går ut. Man kan alltså skjuta... Genom, ja. Mm. Okej. Ja, nu måste vi stå på samma... Den här ledden, så stå bredvid mig. Eller typ bakom mig. Om det här går. Så sätter jag en... Får se... Den ja, det är ljusa jag ska sätta. En... Oj. Jaha. Sen... Och nu är det här borta. Så stå bredvid mig. Ja, vänta. Kan du gå lite närmare dit du ska skjuta? På kanten. Så ja. Mm. Fantastiskt. Oh. Ja, fick vi golv där också. Oj, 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 oj. Oh, vänta då. Här har vi ju... Jag tror att... Nej. Ja, här. Jaha. Mm-hmm. Va? What? Det är ju massa grejer här. Nej, här har vi ju. Om jag har sett... Ja, typ står du på marken. Yes. Nej, ja. Så får du sätta där. Jag har sett lite snyggare. Aha. Men... Så, och sen kan väl du skjuta den någonstans... Va? Ja, du har redan sett den där. Mm. Vill jag sätta... Vill vi ut här? Eller? Ja, vi går ut här. Ja, fast det här nu. Var vi typ. Ja, här. Precis. Men nu är det en annan konfiguration. Så om jag skulle ändra röd nu... Vänta då, vart sitter din andra röda? Ja, just... Du får ju inte skjuta. Nej, precis. Jag har lagt ner skjutandet. Så vad skulle jag vilja göra nu då? Oj, det var... Möjligt. Ja, nej, men det... Vi kör klart. Ja, för att det är, jag tror att det är den där diagonala här borta som vi vill ha åt. Mm. Men den... Och det är du som måste skjuta på den, men innan det så måste vi upp där... Det är knivigt. Alltså, vi skulle... Det här är en treplayerbana. Alltså. Ja, ja, för... Alltså, jag är förvånad över att vi klarar oss länge bara att jag sköt. Och sen när vi väl kör fast, då behöver vi tre. Ja, precis. Ja, för... Den kommer ju där. Och sen... Det här är ju ut i röd. Och... Jag kommer ju inte återskjuta där nu, nej. Vänta då, om jag skjuter den här blåa närmare. Där kan inte du sätta en portal. Nej. Sätt det där då. Mm. Så om du sätter ja, lite högt. Mm. Så. Och därifrån... Nej, du kommer inte åt den där. Nej. Fan också. Det, ja, men vänta då. Vi kör en koop här. Gå ut du. Så får vi se. Ja, du just det. På något vis. Ja, oj. Ja, du får vara försiktig med att skjuta. Om ja, du inte... nej, jag kommer inte skjuta någonting. För att här var det... Typ inte... Aha, där är dörren. Mm-hmm. Bakom här, men det kan finnas någonting... Ja, här. Nu ser jag grejer nedanför oss. Kom där. Tillbaka, kom tillbaka, ska vi se. Kom tillbaka. Så går du till gul igen. Eller ja. Mm. Ja. Sen kollar vi här. Aha, där bort. Och så... Ja, men då kan du skjuta där uppe. Precis, men jag... Vänta nu. Så jag undrar om det är någonting där bort. Ja, men ja, jag tror vi ska falla ner där. Och hoppa ut ur den där.
Ja! Ja, precis. Men vem får skjuta då? Det är jag som får skjuta då. Nej, då dör ju... Ja. Oavsett vilken du skjuter så dör väl signalen nu. Ja. Ja, precis. Men jag tänkte, det kanske är där man... Nej, det går inte. För när du faller... Om vi faller... Om du skjuter och vi faller ner där... Ja. Då... dör ju signalen innan du hinner poppa ut. Så då poppar vi ut i början ju. Men få se, du har den där... Gul måste vara för att det ska bli något där. Ja! Vi går in här. Nej, det kan vi inte göra. Fan också. Nej! Vänta ett tag. Det är ju det som är felet. Så här. Nu har vi ju... Ja, ja, smart. Och nu får du skjuta där uppe. Gul där då. Ja, precis. Och sen... ska vi stå väldigt... Det är upp till dig då, liksom. Ja, där ja. Mm. Så du måste ju sabba din ljusa nu då. Ska vi hamna på något speciellt hus? Sabba den? Där. Aj. Oj, oj, oj vad vi missar. Ja. Var det för att vi krockade, tror du? Eller var det... Ja, jag tror att det var för att vi... Då... hur mycket vi måste kliva igenom här. Jaha, det. Jag bara så, vad fan ska jag inte öppna? Ja, det blir hela skiten igen. Nej, det är ju neråt gången här. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Vänta då, jag sätter... Nej, vänta då. Innan du hoppar ner. Men det kan du inte göra ens. Nej, jag kan gå igenom bara. Ska vi se. Så, och sätter vi där ner. Så, nu går vi igen. Mm. Men vad är det här? Ja, vänta, jag bara funderar på vad är det här för... Nej, det är ingen hylla vi vill vara på, va? Nej. Nej, men ja, det skulle ju funka. Jag ska kunna vänta här. Så ja. Här, och sen gör du och så hoppar jag ner på. Ja, så går det väl också. Ja, så verkar det väl. Jaha, vänta nu. Nu går inte det. Vadå? Ja... Alltså, vi kan ju... Ja, men gå den där, gå framåt lite. Så ja, nu. Så, perfekt. Så, och nu kan vi ta den här borta. Mm, precis. Nu är vi tillbaka där. Ja, men farten räckte inte. Ja, farten räcker, men jag tror att vi krockar så att med hålets kanter på då två. Provar jag så då. Att jag tror, ja precis, kör en du. Så gul där. Ja, i och för sig. Det är väl bara att vi tar en åt ja, gången. Ja, du skjuter liksom. Bort den här då. Ja, sätt den under så att du ramlar ja, ner. Ja, förlåt. Ja. Mm. Så. Och sen skjuter jag bort den då. Mm. Ja, det räckte ju. Yes, jag kommer alldeles strax. Mm. Så, och sen ska jag... Jag med E här. Oh! Gick ju inte. Nej. Ja, den var klurig innan ja. Det blir självklart. Yes, yes. Ja, nej men det var det avsnittet. Får tacka för att ni har hängt med och på återseende. Puss och kram. Hej då.